Jag heter Haizam Darwish och har jobbat som dörrvakt på Café Opera, Spy Bar och andra kända klubbar mellan 1988 och 2009. Det var en hektisk tid i Stockholms krogvärld där internationella kändisar festade med affärsmän, vanligt folk och kriminella. Vi dörrvakter hade fullt upp. Efter Stureplansmorden så blev samhällsklimatet ännu råare. Det gällde att inte vika ett tum. Men jag kom som flykting från Syrien och jag var van vid tuffa tag. Det här är min berättelse om hur jag blev den som tog hand om det farligaste klientelet.